Just nu är ju möjligheten med accelerator att testa saker. Det kommer fortsätta på det viset, men jag kände att det var extra viktigt på något vis nu att göra ett konstevenemang där folk får en känsla av vad samtidskonsten kan vara. Det är ju något nytt vi introducerar här på Stockholms universitet. Och då tänkte jag på olika konstnärskap som jag har stor respekt för och föll ganska snabbt på Lundahl & Seitel, därför jag känner att de är på någonstans här på gränsen av var konsten befinner sig idag på ett väldigt spännande vis. I Analogy to the Medium of Film så är det just det där att vi berättar ju egentligen ingenting. Vi har ingen historia, utan vi är liksom ett collage av olika saker från filmhistoria, och kameran besöker också de här platserna där de här filmerna spelas in liksom. Med Tarkovskis filmer kan man ju se långa kameraåkningar liksom, så där, som många människor tycker är otroligt tråkigt, och liksom, bara, man skruvar sig liksom, så tycker att det är jobbigt. Liksom. Men om man tillåter sig själv bara vara där, som om man vore på platsen. Och det har ju vi tagit kanske då ett steg längre, där att man, där från och med en sån scen så släcks det ner och man faktiskt går upp i mörkret och filmen fortsätter. Och man rör sig in i den, ljudet finns kvar, det visuella försvunnit bort, men man flyter in ledd av den här handen och fortsätter flytande in i den här bilden man precis har sett. Och tillåts vara närvarande i bilden, eller i filmen, utan att behöva tolka den på något sätt. Och när det verkligen funkar, även när människor börjar säga att de känner lukten av skog, eller de känner lukten av ett gammalt hus som egentligen inte, lukten finns egentligen inte där, men kroppen börjar faktiskt befinna sig på de här platserna. Man märker att det händer, och det är väldigt tydligt för människor när det faktiskt händer. Jag tror att vi kanske jobbar med de här ganska undermedvetna liksom, funktionerna, kroppsliga illusionerna, och de kan man egentligen inte styra över själv. Vi kommer liksom bygga biograf här, på den ytan här, och sen där bak kommer det vara en yta där man blir ledd sen som del av verket. Projektet här som visas under hösten, konstprojektet, innefattar två verk av Lundahl & Seitel, och sen så tyckte jag också att det var viktigt att lyfta fram universitetets historia på något vis här. Och möjligheten som visade sig var att låna in verk från universitetets samling. Ett antal rektorsporträtt. Så att utställningen här, eller konstprojektet här, börjar som besökare med att man kommer in genom en slags bakdörr till det som till slut kommer bli de här utställningssalarna. Och där möter man först 6 porträtt av de tidigaste rektorerna på universitetet. Så de kändes viktiga att lyfta fram, att Stockholms universitet faktiskt är ett progressivt universitet som från början var ett slags alternativ till de andra lärosätena i Sverige. Och accelerator känns ju som en plats som kommer agera i den andan, så att säga. Så den typen av konst, de här guldramarna kring de här porträtten, är ju någonting som de flesta kan relatera till som konst, tror jag. Det är kanske bland det första man tänker på om man säger att vi ska ställa ut konst på universitetet. Och då blir ju Lundahl & Seitels verk, där man sätter sin biograf och får 3D-briller på sig. Plötsligt blir det mörkt, någonting händer, man leds på olika vis genom mörkret. En ganska stark kontrast, får man lov att säga, då, till de här porträtten. Då i alla fall, hjärtligt välkomna till Analogy, The Medium of Film. Ett verk av Lundahl & Seitel. Som besökare så kommer man ju till accelerator och leds ner till det här rummet som vi sitter i. Och man sätter sig ner och får hörlurar på sig. Man får också ett par 3D-glasögon, eftersom delar av filmen är i 3D.
i det här så finns det ju även någonting som vi kallar performer eller ledsagare. För det är ju såklart att det är lite läskigt att lämna över kontrollen och röra sig runt ett totalt mörker. Med tiden upptäcker man att den här rösten som ledsagar dig genom verket till slut blir live och börjar ställa frågor vad du ser för bilder och då vad det är för bilder du går runt i. Sen så släcks ljuset och filmen startar. Det som händer sen utspelar sig till viss del i totalt mörker. Där filmen fortsätter i besökarens sinne kan man säga. Det är många som har kommit tillbaka till oss när de har gjort andra verk och undrat, men det var ju ljudet av en gammal lucka och en tunnel. Jag kände verkligen lukten av källare och vind. Så här. Vad var vi egentligen? Och då har de varit precis i ett museum, mitt bland alla andra. Modernt museum. Fortfarande inne i det som hände. Ja, därför man håller och relaterar på ett annat sätt till sina sinnen. Ja. Det liknar ingenting annat som jag har varit med om. Mörkret kom och man sträckte ut handen och kände en annan hand. Det var nästan faktiskt en helt otrolig upplevelse. Ja, det var då det häftiga började, precis som du säger, när det var svart och så liksom handen och så. Ja. Ja, och då kan man gå in liksom i upplevelsen mycket mer. Ja, och jag menar, det kräver ju väldigt tillit också att man liksom låter sig ledas kring. Ja, precis. För den här tilliten tyckte jag växte fram gradvis. Jag var så här väldigt försiktig i början, men så kände jag mer och mer hur den här personen som jag fortfarande inte vet vem det är, som bara är ett par händer och ett par skuldror för mig och en röst så småningom, den personen på något vis, den var ju det viktigaste i hela min värld. Jag har någon slags känsla av att vi har varit på samma ställe. Ja. Det känns ju liksom som att vi har upplevt att samma sak, vilket vi sannolikt inte alls har gjort. Det får vi Nej, det vore intressant att fatta, har vi faktiskt haft samma ljud och samma instruktioner hela tiden? Det kan man inte veta. Nej, precis. Och sen den här, det bröt sig igenom någon mur också när man hade gått runt ett tag och jag förstod att det var en röst som talade direkt till mig. Så långt fattade inte jag. Jag trodde att den instruktionen var till den här kvinnan i det man hörde. Var det en dialog med ledsagaren du hade då? Ja, det var en dialog med ledsagaren. Ja, okej. Okay, vad ser du nu för någonting? Jag ser ett stort vatten, jag ser ett hav. Sådär. Ska vi gå närmare? Ja, det gör det. Sådär. Jo, jag blev helt häpen när jag plötsligt blev ombedd att fatta ett beslut höger eller vänster. När man inte tar tillstånd så är det ganska svårt. Det som jag reflekterar över liksom forskningsmässigt, det är liksom lite suggestion. Du kan liksom
lura in någon i en annan miljö och så slutar man till viss del tänka på att det här är något konstgjort. Ja, och det tycker jag är jätteintressant. Mm. Ska ni försöka ta del av molnet? Ja. Verket An Elegy to the Medium of Film, som hundratals personer faktiskt har upplevt de senaste veckorna i den här lokalen, blev även för mig en riktigt stark upplevelse när den delen av verket inträffar där man ber sig ut på en resa i mörkret och återupplever bilder. Där har ju konstnärerna byggt in delar som knyter an till lokalen här, där man ser partikelcyklotronen, man upplever de här porträtten på ett väldigt speciellt vis, och jag blev väldigt starkt berörd av det. Och sen går man in i det här mörkret som ja, på något vis också är så där på gränsen av vad man, alltså, som människa upplever. Är jag i konst nu, eller är det här det är svårt att sätta i ord faktiskt, att man nästan glömmer bort att man befinner sig i ett konstverk. I am the caretaker. I can feel the cloud coming towards you. Can you hear it in the distance? Unknown Cloud då är ju ett verk som man lockas till en plats en viss tid för att man har hört ett rykte om att det kommer passera ett moln, ett osynligt moln, ett osynligt elektromagnetiskt moln fullt av minnen. Och för att kunna uppleva molnet så behöver man ladda ner en app som heter Unknown Cloud Caretaker. Vi som konstnärer har ju då skapat Caretaker, den här appen som kopplar in sig på och tolkar molnets signaler. And before we give them up, we can actually check volume to make sure that sometimes they go down on yeah. half or something. But yeah. I think people will actually do it. Yeah. Molnet är ju någon slags företeelse, och just i det här fallet så arbetar vi ju med väder, med teknologi och gruppdynamik liksom. Man kan ju tycka att det är ganska långsökt och liksom lite onödigt att använda sig av mobiler och liksom någon form av flashmob. Men vad det gör är just att man kan träffa folk från otroligt olika grupper, där mobiltelefonen och det här formatet av konstverket gör att det inte finns så stora barriärer mellan oss. Det finns någonting där som fogar samman liksom. Vi kan gå in dit till det gröna fältet där, för där är de flesta andra att vänta på molnet. Mm. Ja. Där står några udda fantaster här ute på fältet. Informationen man har fått är att caretaker då kommer koppla in sig i din telefon när molnet börjar närma sig. Du går runt och väntar med människor som du kanske aldrig träffat. Plötsligt så sätts det igång. Du börjar se bilder och du börjar få textmeddelanden från caretaker. Caretaker berättar att molnet börjar närma sig nu, att det är på väg. Men för att kunna fånga molnet eller kunna vara del av molnet så behöver du samarbeta med de andra människorna runt omkring dig. Så då måste man på något sätt samlas tillsammans. Om man lyckas göra det så får man höra genom molnet saker och ting som du inte kan höra normalt sett med dina mänskliga sinnen. Thank you.
caretaker har spårat ett annat moln på jorden. Och när vi gör det här på universitetet så har det spårats moln över Bangalore. Och det man har upptäckt då är att det är andra människor där som interagerar med molnet. Och det här sker ju samtidigt, så man kan höra varandra genom molnet. När caretaker-appen delar upp dig i två olika grupper så förkroppsligar den ena personen någon annan i Bangalore. Och de gör ju exakt samma sak. Så står du och håller din hand med en besökare så gör de också det, för det sker samtidigt. Alltså, jag brukar inte gå så mycket på alltså, konstutställningar och sånt där. Själva alltså, uppdraget som kom i liksom, alltså, instruktionerna. Det var ju att alltså, sammanföra människor. Alltså, både fysiskt men även alltså, spirituellt, eller om man ska trycka det, via ljud. Och det tyckte jag var mest spännande. Det var intressant. Dels för det som vi liksom gick in i som en, lite som en annan värld. Men också att det gick så snabbt att liksom connecta med folk som aldrig har träffat förut. Att man väldigt snabbt kom in i ett läge där man var tvungen att lita på andra och vara som en grupp och kunna ledas runt av någon som man aldrig träffat förut i Sverige. Man tänker ju inte på det här sättet förrän man står här och blundar. Jag tänkte just när jag blev tagen i handen och blev förflyttad till Indien. Så tänkte jag, ja, jag kan försöka inbilda mig att jag är Indien nu. Men så tänkte jag så här, det är så här som man känner om man är blind. Då är det så. Någon leder mig, jag hör en hund, jag hör någonting. Och så helt plötsligt var jag i Indien. Det var ju faktiskt en fascinerande känsla. Och sen också det här kollektiva medvetandet som vi har tillsammans med de i Indien som också lägger sin hand på jorden. Det är väldigt fint. Otroligt fin upplevelse.